Jag heter Jonas Holmberg och jag är konstnärlig ledare för Göteborg Film Festival. Och det innebär att man helt enkelt leder det konstnärliga arbetet med vilka filmer vi ska visa och hur vi ska göra det och allting runt omkring innehållsmässigt. En fantastisk filmfest kommer det bli med omkring 400 filmer från hela världen som möter en publik. Det kommer komma massa filmskapare, regissörer, skådespelare från hela världen också att besöka så man kan träffa dem. Vi kommer prata om film, vi kommer se på film och vi kommer festa tillsammans. Vi gör ett 50-50 år som vi kallar det, 50-50 vision. Och det innebär att vi kommer ha lika många filmer som är regisserade av män och kvinnor på festivalen, vilket är ganska speciellt. Om man tittar på hur filmbranschen ser ut så är den väldigt ojämställd. Det är 90% av filmerna i Hollywood är gjorda av män, 80% är det i Europa. Så det finns en sån, där tycker vi att det är ett stort problem och det vill vi liksom markera emot genom att göra ett jämställt filmprogram på det sättet. Och där kommer vi också göra en särskild fokussektion där vi visar filmer som på olika sätt sätter pulsen på var feminismen befinner sig idag i världen på olika håll och den feministiska filmen, hur den ser ut idag. Det som är väldigt viktigt för oss är att visa en mångfald av filmer. Och det är av både liksom konstnärliga och politiska skäl egentligen. Att om man tittar på vilka filmer som får stor spridning på biografer, på de stora strömningstjänsterna, så är det liksom en väldigt begränsad del av de filmer som görs. Och många av de filmerna är väldigt bra, men de ser ut på ett speciellt sätt och de kommer från väldigt få länder och är på väldigt få språk. Nästan alla filmer, jag tror det är 97%, som vi ser är på antingen engelska eller svenska. Och vi som jobbar med det här och ser film från hela världen vet ju att film är så mycket mer. Och då handlar det både om liksom, konstnärligt, det kan vara massa olika saker som är helt fantastiska. Men också ur ett mer kanske politiskt perspektiv att det är viktigt att man kan se världen från olika perspektiv. Göteborg är en hamnstad och det som är ändå hjärtat av Göteborg är havet. Så om man kommer till Göteborg och reser hit för att gå på filmfestivalen, då tycker jag man ska, om man har möjlighet, ta en liten tur ut, ställa sig på en klippa och känna lite, få lite salta stänk i ansiktet. För det tycker jag är, för mig är det hjärtat i Göteborg.